Hey guys, welcome to the How Did We Get Here YouTube channel. Today we are going for a hike in 2 days, 42 days. We are starting with a 15 kilometers long hike to a wind shelter where we have been walking before. And tomorrow we are continuing with another 15 kilometers to a nearby town, and there we will be picked up and driven home. But yeah, it's quite cool today. It's not that hot, but it's not too cold, so it's perfect weather for hiking. No rain at least. It's a bit wet and quite slippery, but besides that, it's really nice to be out there again. Asså, hej! Jag tar dörren. Faktiskt, men den är dåligt fastsnurrad. Ska jag fjöla upp den eller? Där borde han sitta. Det här framme, det här militärobjektet var, va? Här? Ja, framme här. Var det? Alltså de här förråden, tänkte du? Ja. Det kanske det var. Jag kommer inte ihåg om det var så nära. Kan det vara det? Ja. Åh, vad bra. Det är varmt i ryggen. Jag skojar inte. Jag funderar på att ta med den här jackan. Ja, det hade jag gjort i alla fall. Ta den här jackan. Ja. Break! Det har ju gått. 10 minuter. Alltså, är det kaffebreak? Den här släpper ju inte in och mycket vind. Och så har jag den där under mig. Ja, den är ju fluffig och god. Hydra har ju mer energi än en... som vanligt. Men som len. Alltså det finns ju hundar med damp. Kan det gå bort? Gå bort. Jag får... Du tror att Hydra är en sån hund eller? Ja. Nej, det vet jag inte. Hon lugnar ju ner sig. Hon har fått bränna henne. En giftig hund. Det är lite fuktigt. Jag tror man har med sig en handduk. Man får inte våga ta av den. Fria, kom. Kom. Det var en gruva, va? Gruva? Där? Det sprang till berget till höger, men ser du det? Ja. Där är vi nu. Men är du där eller där? Där. Där? Ska det vara en gruva där? Där är E22. Där... Fan, det här är hemligt. Där ligger en av F17s oljedepåer, det vill säga sånt. Jaha. Om ryssen kommer. Fan. Det ligger jättemycket just den här bergen, vet du. Väldigt anonyma. Ja. Hiding in the opening. Det är dock väldigt öppen information. Mm.
kommer man in där inne. En grävling? Ja, då får du slåss för dig själv. Ja, där går jag inte in. Lite meningslöst. Men lite jäkla bunker av något slag. Det där brukar jag ändå bo. Ja, precis. Jag kommer gå in och titta i alla fall. Quite cool, actually. Possible sleeping spot for future. Heter de inte resiner eller något sånt där? Vill du plocka skit eller? Hittar du det? En tjäder, fjäder. Ät den. Ja, precis. Fan vad de är fina alltså. Ja, de är väldigt, väldigt fint mönster. Fin färg. Ja. Vad är det för färg, Jakob? Det är fjäderfärgat. Jasså. Var det här borta han bonden var på andra sidan åken och tittade på oss? Vi vinkar till åka. Ja. Vi ser att vi håller oss rätt högt sen. Jag tycker det. Det har gått 4,8 meter. 4,8. Ja, en tredjedel strax. 4,5 timmen. Ja. Det är inte illa med den här packningen. Var det här? Ja, det var det ju. Det var ju här en gång i söndag, ja. Kom igen, vi tar oss rätt upp och tar oss lite ut. Ja. Alltså, jag får säga vad man säger vill, men att du jobbar hela den här utan ett bärsystem. Det tar sig inte, det är tufft. Kommer innan, det skonskav. Ja. Ja, det här är ganska brant. Ja, det är lite brant. Ni kanske hade en poäng med de här stolarna faktiskt. Vidra. Vänta. Vill du ha mer?
Ja, den var lite jobbig. Den kändes. Gjorde den. Kändes, ja. Halt och jäkligt gör ju det hela lite, lite osäkert. Minst sagt. Men hydra! Det räcker nu. Nu har jag 2,8 liter kvar. Hydra. Snälla. Chillpill. Ja, vi har vatten så det räcker gärna. Om du hade filter med dig förut. Och det var en sjö vid det där. Exakt. Ja. Det är det. Och jag kollade. Hydra. Hydra. Kom hit. Kan du sluta vara sen? Nej. Det skulle vi nästan hålla lite utkik efter. Nu när vi går. Försöker mörda dig. Ja, försöker mörda dig. Assassins. Nej, men så här vid sån här talla. Så här gamla rötna tallrötter. Det är sån fatwood. Även om det är blött så innehåller det ju jättemycket. Det var något. Sav. Men en sav eller kåda som är lättantändigt. Även när det är inne som fan. Så ser ni någon rutten tallrot? Och de är såg. Va? De är såg. Ja, jag tror inte med mig. Nej, jag skippar liksom faktiskt. Alltså, du jag kände jag var tung. Va? Så tror du det var machetan då? Nej. Machet och spade. Skepen. Men jag tänkte ta med såg. En sån handsåg. Mm. Utfällbar. För det hade varit nice att kunna kanske dela upp lite ved. Men det var ju delar. Det som var där, eller? Ja, nu ja, ja. Och alltså, det var de två säckarna jag la dit var ju samma typ av som redan låda. Nu vet jag ju inte hur blöt den var, men det var ju en sån liten koja med tak som vi ändå i. Så att det ska men det var det ju sist med. Det var då sånt en låda med läsk och swisha om ni ska ta. Ja, det fanns liksom inte kvar. Alltså, det var eller de har väl inte lagt ut det än kanske. Det är fortfarande minusgrader vissa nätter. Men den här... jag ger mig fan på nu när vi kommer dit så sitter den jävla ungdomar och har eldat upp och ett kol och ved och allting och bara är asfulla och höga. Typ. Jag har med mig tre så här tänd saker till att tända med. Alltså antingen lite små träbitar, en tampong och sådana tänd grilltärn. Typ. Ja, men jag har sådana eldstapar har jag med. Ja, i fall fall. Men jag har bara tändstål. Jag har tändstål. Jag har tändstål, ja. Nu är den sista första försöket som har gått. I bästa fall får man väl sända det på gasbrännaren och sen fösa på med den. Liksom. Går ju den med. Så det löser vi. Ja, nästan även om vi får upp den här så vill jag fan använda gasbrännaren sen. Ja, jag ska ju steka bacon och mitt imorgon i alla fall. Det kan du göra på grill. Alltså. Nej, det är såna jävla slamser. Så ja, men du väntar så ser ju fina ner den grillen. Tro mig. Du, det här är det bästa stoppet vi kommer göra någonsin. Det fan till och med bajamaja där blir ju. Ja. Den ska jag fast lyfta på. Nej, fy fan vad otäckt. Ja. Laggar ni någonting när ni spelar Helldivers? Adrian hoppar blev så fan. Ja, jag ser bara såna graphic bugs när det stretchas ut. Ja, det händer någon gång men inte ofta. Adrians dator är ju rödrost. Någon gång per game så är det någon sån stretch. Ja, men det händer. Så det är ju rätt mycket monster som flyger. Ja, jag är fortfarande imponerad över det här detaljen med att man blir liksom täckt i sörja och skit och blod. Och det är ju en gosig effekt. Tydligen om du lever länge nog så ser du hur din mantel blir sönderslagen när du slår. Så strängligt. Ja, just det. Det den är med, nice med. Folk hade ju såhär klagat till devsen att ta bort Friendly Fire. Ja, och de bara, nej, det ska vi ha kvar. För det är ju roligt. Ja, det är ju halva grejen. Det är ju halva grejen. Det är ju en sak om man bara råkar teamkilla hela tiden kanske. Men det är ju lite av charmen att springer du in och är dum nu och stannar vid en fet bomb liksom. Ja. Då får du skylla dig själv. Hur ska man ju annars då? Bara så här push-effekt. Man bara flyger liksom. Mm, var inte här, det var kohag på någon av höjderna också. Jo, det är nästan. Jag har aldrig riktigt förstått hur fast man vågar. Alltså en kos klövar är ju ändå
lite halvhana. Mm. Det känns som att det borde risken för att man de snubblar eller kliver snett eller något sånt är ändå lite överhängande. Mm. Det är så jävla bra inte jag. Eller så har de en hiss någonstans. Ja. Så de har ju, de är ju inga bergsjätter, de behöver inte. Det är inte kanske Bambi on Ice kan. Fan vad gött det var att pissa. Mm. Ja, vi kan sitta ner. Det var rätt gött att vila knäna efter den etappen. Ja, vi får vila mycket när vi är fram. Ja, lite. Men det är välkommet. Kan jag säga. Just det. De bara kommer igenom den här grinden typ. Här blir det. Ja men tjena. Han kommer ju aldrig igenom den här. Men de här är inte på väl? Kan det vara det? Tjena. Nej, det är lugnt. Det är mer rådjur här framme. Det är mer rådjur? Ja. These woods are quite fascinating actually this time of year. At this time when all the leaves are on the ground, it's fairly easy to spot deer and other animals, but as long as they stand still, there's no way you can spot a deer. It's first when they start running you can see them, and we have encountered a few already. Really nice with the birds, and it's really calm and quiet. Det blir så mysigt att gömma sig på toa med E2 hundarna. Det kommer tre vild som kera oss. Gött det. Dora försvarar sig med en kniv och en vässad pinne. Pegge, kom! Pegge, hejdå! Hejdå! Kom hit! Hydra! Det är djura fan eller? Hydra, kom hit! Är det? Ja. Tinky, kom hit! Kom här! Tala kontrollen. När vi nämner vildsvinen så är de där. Ja. Och nu har vi gjort med väsen så nu har det Hydra. Ja, nu borde det vara lugnt. No more boars. Fick du med dem på kameran? Nej, fick jag inte. Denna också helt ut. Jag smyger lite. So, we encountered some boars or wild pigs, and with the dogs, with the dogs, it's not in any way ideal. Female can be quite aggressive, so we don't want to disturb them in any way. Yeah, you can see that this is where they have been looking for food. So,
I believe it. They are quite familiar to the area. It's getting quite chilly now. Darker and chilly, so I hope we're getting closer to the wind shelter. Okay, Jacob, how far are we? A Swedish mile in. A Swedish mile? Yes. 10 kilometers. We don't do those state miles. We don't work in that way. Prime time for boars, at least. Yeah. What time is it, Sudden? I don't know, it's fucking 4 o'clock. Are you bored? Jag funderar på att ta fram min lampa också faktiskt. Ja, gör ni det? Well, as you maybe can see, it's gotten quite dark quite fast. Sudden and Jacob has already brought their flashlights and I can't find mine. So I learned a valuable lesson in doing your packing right. Well, hey, it's not a problem. As long as they have the flashlight, there shouldn't be any problem at all. And we should be quite close to the wind shelter. But you can't be too careful when this time when boars and deers and other animals is going crazy. This is their prime time after all. It doesn't look like it's so dark in the sky, but we are in the forest and so it's getting a lot darker than you think it is. Oj, ja just det. Jag går gärna mellan er, alltså ni som har lampor. Ja, men går då? Jag går sist. Ja, mellan, så jag före. Ja, precis. Det är riktigt blött här. Hoppsan. Jag smyger in emellan sådär. Här var det mycket vatten. Ja, vänta. Det här lyser, det går. Fyder hittar man alltid rastnås, eller? Här var det med mycket vatten, tror jag. Fyder. Snäll. Ja, det är det. Kan inte få din pannlampa, Johannes. Jag hittar inte. Den ligger någonstans i väskan. Du tar mig in då? Nej, men det är lugnt. Jag kan ta fram... Det är högre istället för vänster. Okay, so this last part has been quite tricky. There's been a lot of water and lots of stones and trees and twigs that might be hard to see in the dark. So it has been quite treacherous. But now we are very close to the wind shelter. Yeah, doing this in the dark perhaps wasn't the greatest idea. But hey, it's another adventure. Yeah, you can hear it. How wet it is. It's hard to see in the dark where we are going since our guide is colorblind. Yeah, why not? Why make it simple or easy? Let's walk in the forest at night.
the park you don't know. Oh, I think that you saw Skinwalker. Yeah. Oh yeah. We're gonna trust these red painted dots the strangers done for us. Actually they're orange in colorblind fan. Yeah. So Jacob, tell me how you're colorblind and you used to work as a graphical designer. And why you're not working as a graphical designer anymore. No comment. Just across the bridge. Then we are basically done. And we are officially finished for today. Okay, let's get the fire burning. Okay, I found my flashlight. Even a toilet. Very luxurious. Full capacity. Vad säger du? Jag bländar inte va? Björk, du var inne så bra. Ja, jo, tack. Vi kan såga ner en björk på vår, på elden. Och det är Johannes granne Torvald Björk. Ja. Lite snikigt av han. Gjorde han det? Ja, jag trodde inte att jag skulle ha nytta av den. Så att jag lät ju han ta den. Så det var ju lite piss. Så är det. It's been a long day, Jacob. But now we call it a night. Let's see you all tomorrow. Good morning, guys. It's about 7 a.m. and after a refreshing night, we are ready to make some breakfast. And after that, we're gonna break up camp and keep walking and get to the other 15 kilometers. And as you may can see, it looks quite different when it isn't dark. So before we break up, we're gonna refill our canteens and our water supply with Sudden's filter. But first, breakfast. Det har varit en väldigt tyst natt. Ja, inte med din jävla snark. Ja, mellan era snarkarna så har det varit tyst. Det är så här nu på morgonen när det började liksom fåglar och började vakna till liv och grejer. Jag har lugnt att lyssna på. Ja. Så du? När ni inte har snarkat så har jag hört en jävla uggla. Va? En uggla i natt. Va? Ja, en uggla som har hoat i natt. Ja. Thank you.
fåglen är inte jobbig. Nej. Men det var någonting väl igår kväll innan vi somnade typ som var i närheten, för hundarna vaknade till, det var inte båda två on edge, lite en sväng. Bella, kom då, vad gör jag? Hej Carl, kan du pils? Jag tänker om vi ska åka. Ja, nu är ju inte närmast kallt som nu. Alltså fryser hydra eller vad? Ja, det är bara lite oroligt, för hon skakar så mycket. Och den på så när vi precis hade börjat vandra med. Ja. Så det var ju såhär kanske exciterad, men nej liksom. Jaha! Ska vi dra igång till vatten? Men det är det, vi har ju massa kvar. Ska du göra kaffe med det då? Ja. Jag tror att det spyrfärd nästan till mest fortfarande liksom. Fan vad det var med. Så pass. Jag ser bra fall mot kaffe. Ja. Hallå. Alltså dränerade hela påsen. Värma. Smälter på det. Det här var ett förnekelse, ja. Gud här. Nej, sluta. Det är min gamla. Måste vi fylla på sen? Och sen har ni så tandem snackat. Den ena har börjat, sen har den andra tagit vid. Så att ett konstant mull. Alltså, när jag vaknat mitt natten, Jakob är knäpptyst och så hör man dig det här som jävla mull. Ja, det är så är det också. Ibland har ni gått tillsammans samtidigt och jag bara, jag skjuter oss snart. Men alltså, ja, men va, jag kommer aldrig men jag kan säga såhär, jag har inte hört dig snacka en enda gång. Nej, bara, men han, fy fan vad han har sagt. Det är fan inte så roligt. Den håller med. Uff, det ser inte alls ut som en spya. Ska den bara gå och kicka i den då? Säger jag. Första så kommer ju de här filterna första gången är rätt sunkig. Vill jag minnas, så måste jag nog pumpa lite. Hydra, nej. Det är grunt, du får inte dyka här. Det är ändå ett motstånd som kan göra just nu. Hydra, kan du snälla vara här? Nej. Nej.
Håller du den? Bara sikta ut den igen. Smaka på det får du se. Det smakar lite, men det smakar inte sjövatten eller så. Nej. All right guys, let's continue. Everything nice and clean. No garbage left. And let's continue with the 15 kilometers hike. Ja, det är en bra pinne att ta med den. En mindre stock. Ja, det hade varit ett bra ställe. Det hade ju varit skitbra ju. Would have been a perfect tenting spot. Well, maybe next time. The trail we are walking today is totally new to us. We haven't walked this one before. So everything we experienced today will be for the first time. Yesterday's hike we did a couple of months ago. It's always nice to see new spots. Han är så fin sin krage. Hörni. Hejdå. Var det så skönt att bli av med jackan? Look at that,
last we are back in the forest, proper forest. We have been following a trail. We haven't followed a trail for quite some time. There's been a gravel road for like an hour or so, so it's nice to change it up a little bit with softer ground in the forest. But now we are entering a feeding ground for boars, so we have to be on the lookout. Säger ni? Jag har jätteont helt plötsligt. Asså? Vi tar paus. Det är ju din trollbror så du borde veta. Hydra, Hydra! Lugna dig! Fan, det är mer får vi inte upp dig. Rätt cool. Ja, man hade nått ner. All right guys, we have arrived at our destination and waiting to get picked up. It has been quite an adventure with lots of nice spots and a bit of a challenge sleeping in a fairly cold climate or weather. But yeah, that's it. Thank you so much for watching and I'll see you on the next one.